Live from Västra Sweden, Fight Club Rush presents 3 5-minute rounds in an amateur bantamweight contest. And in the blue corner, making his debut, weighing at 61 kilograms, representing Paris Gym from Uppsala by way of Afghanistan, Morteza Harabzadeh. And his opponent, fighting at the red corner, also making his debut, weighing at 61 kilograms, representing Vestanos Fight Club by way of Chechnya, Tommy Hikospoda Bilhal Karchiev. Your referee in charge of the action, Dan Eklund. Vi är 3 minuters ronder igen här. MMA klass A. Snart är vi igång med kvällens andra match. Och där kör vi. Morteza, det går direkt in, men det är Bilal som får nedtagningen. Mycket fint tajmat där och han har direkt sidkontroll. Oj, det går snabbt här när Kershjev sätter fart. Ja, men Morteza får nästan halvgard, helgard blir det där, så ja, att han lyckas. Tappar sidpositionen. Men det är ändå Bilal som har full kontroll här hittills. Riktigt bra att öppna så här tidigt och så passerar han igen där nästan. Ja, men han är ändå snabb tillbaka med benen och hindrar de här. Jobbar bra på marken här, Bilal. Ja. Försöker nå mount. Bilal har ju ett riktigt tryck här. Man ser ju att han har brottarvana, verkligen. Som många från Tjetjenien. Vad behöver Harabzadeh göra i det här läget? Han behöver skapa avstånd, så att säga. Han behöver gärna gå upp med fötterna på höfterna där och trycka ifrån. Men han försvarar ändå hyfsat bra här. Han försöker ha kontroll på huvudet. Han försöker skademinimera liksom. Men han vill ju inte ligga kvar här, utan han måste hitta ett sätt att ta sig upp. Försöker jobba underifrån där med en liten armbåge här, Absane, men det är ju svårt att få den här riktiga kraften underifrån. Och här ser vi, han går över till side control igen, Kershjev. Morteza gör ju försök att vrida och vända på sig och komma ur det där, men i det här fallet gjorde det ju bara att Bilal fick en ännu bättre position. Så att det är ju också nackdelen när man möter en så rutinerad brottare. Ja, det är ju farligt, man tar ju risker vad man än gör, men här ska vi se. Kan han smita över där på något sätt, eller? Bilal har ett bra grepp där. Han får ändå tillbaka garden där, Morteza. Men han kan inte ligga kvar här, och den här ronden är så vitt som solklar till Bilal. Ja, Harabzadeh har ju tyvärr inte lyckats få till någonting. Och här börjar Bilal avlossa slag också. Det är ju det här som är grejen, att när du försöker ställa... Oj, Harabzadeh! Ja, det är ändå mycket fint, måste man säga, av Morteza där. Precis. Harabzadeh tar sig upp, bara visar upp han. Träffar med ett knä och ett knä till där. Ja, det är fint av Harabzadeh. Svingar bilt men missar. Fem sekunder kvar bara på ronden, ska vi se om... Oj! Där blir han träffad av en fin vänsterkrok. Han får smaka, och så är det en liten sparka precis efter ronden slut. Men en intressant första rond där Bilal Kershjev går in och får nedtagningen direkt och dominerar. Men Harabzadeh tar sig upp på slutet och försöker sno ronden. Ja, här ser vi ju nästan att det stående gamet verkar ju vara till Mortezas fördel. Harabzadeh, han fick ju
en hel del uträttat där i slutet. Sen var det ju bara ungefär 30 sekunder som man hade att jobba med. Kanske inte nog för att stjäla ronden skulle jag säga, men det ska bli intressant att se nu i rond två. Kan Bilal få en omedelbar nedtagning igen som vi ser här på reprisen? Eller är det Morteza som kan lyckas hålla sig stående? Det blir ju väldigt viktigt nu här för Arabzade i den andra ronden med tanke på hur det såg ut de första minuterna. Men det är det bästa han kan göra när han kommer upp med 30 sekunder kvar och svinga vilt och försöka liksom uträtta så mycket skala som möjligt. Även om det är svårt att kanske motivera att han vinner ronden. Det är lite svårt att se vad som hände där exakt. Det var ingen nedsänkning där direkt. Nej. Utan det såg mer ut som någon sorts trip. Det är lätt att säga, men hade jag varit Morteza hade jag varit redo med knät nu. Tänker på Ben Askren och Jorge Masvidal som vi såg där. Han vet ju att Bilal vill ha ner matchen till marken. Så det gäller att vara redo på det försöket. Exakt. Då är vi igång med rond två här. Det är en spännande första rond. Oj, där är en fin Arabzade hade svarat direkt på en lågspark från Kärchev. Och han lämnar ju... missar precis med en höger. Går in igen. Nej, det är mycket fint av Morteza. Mycket bra av Arabzade, men han dyker på ett ben där. Kärchev lyckas återigen få topposition på marken. Ja, han visste att han behövde den där nedtagningen. Han såg läget och han tog det. Det är bra. Nu är vi tillbaka på ruta 1. Arabzade dock mot buren nu här. Och då är det lite lättare att ta sig upp oftast. Ja, precis. Han vill ju klättra. Han vill ju använda burväggen där för att komma längre upp med ryggen. Men problemet är att hans fötter är just nu rätt så isolerade av Bilal där. Så Bilal ligger där över honom och... Ja, precis. Och det påminner lite om den här kvävande stilen som sådana fighter som Khabib och som vi så sett honom utnyttja. Och många från Kaukasusregionen i Ryssland, från Dagestan och Tjetjenien. Ska vi se Morteza upp här igen? Ja, det var mycket fint där. Han såg läget och... Bra knä där av Arabzade. Oj, ja! Får in några smällar också. Han behöver vara lite rappare med händerna dock. Lite vild blir han nu och lämnar sig. Oj, nu är det... Han får utdelning också. Vild slagväxling här. Ska vi se. Kanske backa undan lite. Man märker att han har respekt för Arabzades stående game här. Ja, det gör han rätt i, för det här kan ingen vara. Oj, där får han in en bra höger igen, Arabzade. Han fortsätter jaga. Och han skjuter igen för en nedtagning och lyckas igen. Men Arabzade försvarar riktigt bra här. Håller sig uppe. Där är det svårt att säga om det ska gälla som en nedtagning eller inte, för han... Ja, poängsättningen är ju mycket vad som händer på marken. Exakt. Sådana här upprepade nedtagningar som vi ser nu, det är klart att det återspeglas på poängkorten så att säga. Men det här är en intressant rond hittills i och med att det har varit svängt fram och tillbaka en del. Verkligen, och Arabzade har ju verkligen lyckats uträtta mycket stående när han väl har fått chansen och kommit upp från det här. Och visat på faktiskt bra nedtagen försvar. Sen är ju Kärchev väldigt duktig, märker man bra brottning, skjuter för nedtagningar och det är svårt att försvara sig. Men någon som har så mycket energi också orkar gå för de här nedtagningarna hela tiden. Och han kör igen. Han går upp och blir direkt nedslängd igen här. Det är en mycket frustrerande... stil liksom som Bilal har för motståndaren. Det är ingen kul att jobba sig upp och anstränga den energin. Man blir ju så trött, exakt som du säger. Ja. Det går otroligt mycket energi att ställa sig från sånt här med någon som hänger på en hela tiden. Så går det en millisekund innan du är nere på backen. Ja, precis. Igen. Det är ju otroligt, som du säger, frustrerande förstås för Arabzade. Som vet också att, ja, här ser vi faktiskt att domaren går emellan. Ja, domaren är snabb in där. Mm. Han vill se det tycker jag ändå är bra där, för att man kan inte vara nöjd i den positionen. Man ska försöka göra någonting. Snurrspark som missar från Arabzades sida. Och där är slut på den andra ronden. Ja, men väldigt intressant andra ronden. Det är svårt med lite med poängsättningen här faktiskt. Ja, nej, jag håller med. Det är faktiskt svårt att välja en klar vinnare här. Det skulle kunna vara en sån här avgörande rond. Liksom. Vi får se hur rond tre går nu. Men den här kan jag inte säga på förhand vem jag hade haft, utan jag kan tänka mig att domarna är lite oeniga. Ska faktiskt. Vi se lite repriser här? Ser vi Arabzade väldigt... Ja, det var en fin frontspark han fick där innan. Väldigt bra aggressiv. Får in flera fina knän här och här jagar han också. Man såg att han blev lite vild där och
kan framförallt när man möter någon som letar efter den där nedtagningen hela tiden, kan man inte öppna upp sig riktigt på det där sättet. Nej, och det ser vi här att han kapitaliserar på Kerchev, och här ser vi ju sista minuten måste ju som sagt vara väldigt frustrerande för Arabzadeh. Det blir nedtagen 2-3 gånger där mot buren. Ja, nu gäller det verkligen att hålla fokuset för Arabzadeh, därför att vem vet, han skulle lika gärna kunna fått den där andra ronden. Exakt. Så att minst så behöver han vinna den här rond 3 då för att kamma hem segern. Exakt. Så det här blir en riktigt spännande rond här. Vi ska snart köra igång. Tredje avgörande ronden, alltså i vår andra match här från Bombardiers Arena A-hallen i Västerås. Fight Club Rush 5. Och där är vi igång. Arabzadeh med lite fintar. Kerchev lär ju leta efter nedtagningen igen. Han vill ju liksom få respekten med sina händer så att Bilal... Går in med ett knä där. Ja, där får han en fin högerfräm. Ja. Arabzadeh. Han vill ju få Bilal att få liksom fullt upp med hans händer för att inte kunna hitta den där nedtagningen. Kerchev svarar själv med en kombination. Men det är Arabzadeh som får in de fina träffarna, och där får han en riktig klockren träff. Och en till! Flera fina. Kerchev får dyka och få ner honom. Ja, men det är ju det här, han öppnar ju upp sen när han går för de här vilda slagväxlingarna. Men han får ju resultat också, här reser han sig upp direkt. Nästan så han greppar buren där, då man ryckte till såg man. Men han klarar sig undan. Och det här är ju intressant att se hur domarna resonerar liksom när... Det är Bilal som har kontrollen, nedtagningarna, men det händer inte så mycket. Nej, precis. Varken i clinch eller på marken. Här får han ner den igen. Arabzadeh är ju den som är aktiv på fötterna. Exakt som vi sa innan också, gäller det att uträtta någonting på marken. Och nu försöker han med lite ground and pound här. Men jag tycker det är bra försvar av Arabzadeh som tar sig upp igen här. Ja. Och nu försöker han överväldiga honom lite här, men Arabzadeh är stabilt uppe. Snurrar runt här. Lyssnar på sin hörna också när han stod där mot buren. Fick instruktioner. Och där får han en fin höger igen. Han gör helt rätt nu, Arabzadeh. Det är bara det att han måste vara lite ivrig också i och med... Och där går han in med ett knä igen. Det kan krävas ett avslut här. Man vet inte. Exakt. Men där staffar han nedtagningen. Väldigt fint. Återigen försvarar sig bra här. Det är en stående giljotin vi ser. Ja, det är svårt att se från den här. Det är svårt att se i vinkeln, men Bilal verkar ju vara med. Vi ser vem han drar. Han har, tror jag, mer att han försöker försvara där än att han går på strypningen, men nu börjar han nästan hitta vinkeln på den. Ja, nu ser det farligt ut här. Kerchev försvarar sig inte med armarna heller. Nej, men jag tror att Kerchev känner sig lugn här ändå. Ja, vi får se här. Lider om lite. Ja, men Arabzadeh satsar på den här. Ja, han känner att han har någonting. Bilal ser dock baken ut här. Bilal är med på det och känner vilket håll han drar åt och justerar. Exakt. Men oavsett var det en väldigt bra rom här av Arabzadeh. Dominant rom får vi se. Bilal ett sista försök att ta sig ur, han lyckas ta sig loss, sista 10. Ja, det är domarna. Domarna har sagt något. Han kör, säger han. 2 sekunder kvar. Ja, det blir ingen mer. Var det ett huvudknä eller vad var? Det är bara att köra. Är det frågan om? Jag vet inte riktigt vad som händer. Nej, det är en förvirrande scen här i Bombardier. Där är matchen slut i alla fall. Ja, då får vi se vem som vinner här. Det är väldigt svårt att säga. Så den där sista ronden var klar till Arabzadeh. Mm. Och rond tre var oviss. Att, nej, rond två, ja, precis. Den, var ju... den kommer nog avgöra hela matchen här. Mm, det är svårt att säga som sagt. Jag kanske skulle gissa på en 29-28 Bilal Kerchev här. Men som sagt, det kan sluta hur som helst faktiskt. Ja, nu för tiden känns det också ibland som att man ser lite så här... Man ser domarna försöka... Försöka se igenom nedtagningarna. Exakt. De försöker se vad är det som händer. Exakt. Vem var det som fick mest uträttat? Vem som försökte avsluta matchen? Och, det heter ju liksom effektiv striking och grappling. Inte bara striking och grappling, utan måste göra någonting med det. Men ja, det är väldigt intressant att se hur domarna tolkar det här.
Men det var ju en jämn fight i alla fall. Även om man såg att Bilal blev trött mot slutet efter. Det tar ju väldigt mycket energi också med alla nedtagningar. Alltså det är... Jag skulle nog kunna sätta pengar på att det här blir ett delat domslut, vill jag nästan säga. Mm. Tror inte vi har en enig domarkår här, inte. Ska vi se, här kommer Ricky Wright med det officiella domslutet alldeles strax. Ladies and gentlemen, at the three rounds of action, we go to the judges' scorecards. The judges scored about 29-28, Kerchiev, 29-28, Haruzadeh, and 29-28 for your winner by split decision. In the blue corner, Morteza Arabzadeh! Och det blir Morteza Arabzadeh som tar hem sin amatördebut här. Han får utdelning för sin aggression och sin fina striking här. Villa firar vilt här inne i buren. Ja, jag måste säga att jag tycker nog... Oj. Riktigt glad han igen, det förstår man. Det är första vinsten här. MMA-karriären börjar med 1-0 i rekord. Går han vidare härifrån nu och får med sig den där hårdvunna segern. Alltså, det var ingen enkel match, men han justerade. Rond 2 tog han hem då kan vi konstatera, och rond 3 sealed the deal så att säga. Där knöt han ihop säcken, där höll han sig. Här ser vi hur han använder sig av många knän för att ta sig in och liksom kunna avlossa på Bilal. Bra, får in flera fina träffar stående. Bilal jobbade ju väldigt fint med sina nedtagningar, men som du sa, det blir, domarkåren kunde inte ena sig om ett beslut, utan det blev delat domslut. Två domare tyckte att Arabzadeh vann och tredje alltså Bilal Kerchiev. Ja, jag gillar den här utvecklingen bland domarna.